Uppdraget som EU-parlamentariker tycks bli allt mer populärt. Och det blir hård konkurrens om att hamna på valbar plats inför EU-valet nästa vår. Nomineringarna är i full gång och redan nästa vecka ska Moderata samlingspartiet stämma besluta vilka som ska stå på valsedeln. De 20 svenskarna i EU-parlamentet trivs allt bättre. Det är bara de 6 som vi har ringat in som inte kan eller vill vara kvar i Bryssel efter EU-valet. Och de som vill stanna, de vill det väldigt mycket. Ja, så oerhört gärna. Om du får nornorna att gå med på det så gör jag det. Ja, men det är för att jag har upptäckt att det går att påverka. Och det känns som att också att det är väldigt viktigt vilka enskilda personer som sitter här. Folkpartiet beslutar inte vilka som ska stå på listan förrän i februari. Men Kristdemokraterna, där kändisen Lars Adaktusson väntas toppa listan, är klara. Och Moderaterna, där Gunnar Hökmark ska trona på toppen, beslutar på stämman om en vecka. Jag tror de kommande år blir avgörande för vårt land och Europas framtid. Och då är de beslut som fattas här viktiga. Jag anser att jag gör en betydande skillnad och jag vill fortsätta med det. Att sätta en agenda som förändrar Europa. EU-parlamentet har fått mera makt och eftersom det inte finns någon blockpolitik har enskilda politiker som är energiska och uthålliga mycket att säga till om. Jag tycker vi har väldigt mycket makt. Mycket mer makt än vad jag hade kunnat föreställa mig innan jag blev EU-parlamentariker. Man måste veta vad man håller på med. Man måste koncentrera sig på vissa politiska faktiska områden och se till att man verkligen har kunskapen. Trots att jag är socialdemokrat och vi har borgerlig majoritet i parlamentet så är det inte ovanligt med center-vänster-majoriteter som vi kan förhandla oss fram till. Så att jo, vi har rätt mycket att säga till. Moderaterna föryngrar lite på sin lista och bland de yngre socialdemokrater som kandiderar finns SSUs förra ordförande Jytte Guteland. Jag har haft en rolig tid nu i september och åkt runt i föreningar i Stockholmsregionen och sökt stöd i partiet. Men det är medlemmarna och partiet som bestämmer. Klimatet och utbildning är de frågor Jytte Guteland brinner för. Och hon tror att krisen ger politiken i Europa nya möjligheter. Nu har vi en period framför oss där det kommer hända mycket och förhoppningsvis till det bättre. Så jag vill gärna vara med på den resan och vara med och förändra och förbättra Europa och Sverige.